ska vi registrera oss här någonstans? Får man bekänna färg? Det var intressant. Ja, du är så snygg. Ja, jag skrev inte så snyggt, för jag tänkte inte att folk skulle kunna se vem jag är. Hej Viva. Hej. Var är vi nu någonstans? Vi är på Idé om innovation. Och vad gör vi här? Vi ska ha nypremiär på Innovationsbaren. Idag, onsdagen den 26 mars. Och vad betyder det? Det betyder att det är mingel och tapas och snabbintervjuer och Rapidus kräddar för första gången i historien. Vad heter du? Jag heter Kristin. Och vad gör du här? Jag, eftersom jag jobbar på VentureLab med eget företagande, så har jag blivit inbjuden av Idé om innovation här som bjudit in till Innovationsbaren. Och jag är här och minglar. Jag träffar folk som är entreprenörer som vill hitta idéer, som är intresserade av hela området. Så att jag lär känna folk och träffa folk på källan. Jag heter Christian Wintergård. Jag kommer från Öresund Entrepreneurship Academy. Och vad tänker du, vad förväntar du dig av den här dagen? Jag förväntar mig att möta andra människor som vill nå med innovation och att vi kan etablera ett samarbete över Öresund. Det här är ett samarbete mellan Rapidus och Grion Innovation. Idén är att vara ihop innovativa människor med människor som vill hänga med innovativa människor. Så att de får lite nya nätverk och gärna ska vi försöka göra det här till en långsiktig satsning nu när en gång i månaden och få det till att bli lite nya typer av nätverk och inte de gamla vanliga. Så att vi behöver hjälpa det. Som Mikael var inne på så är det också återkommande aktivitet. Så ni som har almanackorna i papper eller digital form, ni kan redan nu notera 23 april och 28 maj. Boka in det för då kör vi igen. Och sen så finns det ett problem till som är viktigt och som blir själva finalen som kommer vara sådär någon gång, ja om en timme ungefär. Då delar Rapidus ut den första utgåvan av Rapidus kräddar. Jag är Hans Möller, jag är vd för Ideon Center. Och Ideon Center jobbar med marknadsföring och service till företag som sitter här på Ideon. Alla 250 med 3000 anställda. Innovationsbaren idag, vad tycker du om den? Ja, det är väl ett bra bevis på, exempel på vad Ideon egentligen handlar om. Det är ju möten mellan människor och ofta kanske lite oväntade möten. Där nya idéer kan möta varandra och kanske skapa nya kontakter som kan leda till ett nytt företag. Eller att ett företag kan kanske få närma sig marknaden på ett effektivare sätt. Eller kanske få in riskkapital som vi pratade om nyss här på scenen. Det här priset delas då ut av Rapidus redaktion. Vi har suttit ner och kollat igenom vem eller vilket bolag som har gjort en liten extra bravad här under den senaste månaden som har uppnått någonting speciellt som ni tycker är värt att lyfta fram och premiera som lite förebild och föredöme för många andra. Priset går till Brimstone och Sebastian Nero. Nu undrar jag alla, har du käkat middag med Bill Gates? Nej, det har jag inte gjort. Men jag har fått e-mail från Mr. Barmer.